Jag är Tobias Asp. Jag har spelat i 8 år, främst som defensiv back och running back i Göteborg Marvels. Även en del i Karlstad Crusaders med hjälp av farmaravtalet. Jag ser mig själv som en ganska mångsidig spelare. Jag kan spela lite överallt i fältet. Även väldigt fysisk. Jag gillar att spela hårt och snabbt. Jag har som alltid ganska höga förväntningar. Jag ser gärna att vi vinner samtliga matcher och tar det hela vägen i år. Vi har en större bredd och lite mer djup i år än vi haft tidigare. Jo, jag tycker framtiden ser hyfsat ljus ut. Jag känner att vi har växt delvis lite för varje år. Fortfarande är ganska stora steg att ta, men vi tar dem framåt bit för bit. Så jag ser positivt på det.